idag. Så tänkte vi göra typ en prank inne på Coop. Vi ska göra en video alltså. Mm. Det här är vår första video på vår kanal. Och jag ska då filma henne när hon går in. In i Coop och sen ska jag så här, öppna en dricka framför henne som jobbar där personal. Ja. Så vi kör igång. Här kommer videon. Hejdå! Det kommer bli så jävla fej. Ursäkta, hur mycket kostar den här? Så, 9. 9? Ja. Är den god då? Jag vet inte. Nu får du betala för den. Att du vet. Nej, var inte så god. Ja, du vet ju Anna Binger och vatten, så här får jag. Nej, men den var inte så god. Ja, men i alla fall. Smaka. Nej, jag vet inte smaka och jag vet du ska betala för den. Men det smakar gammalt. Ja, tyvärr. Det går inte. Vi har inga pengar. Vad sa du? Vi har inga pengar. Ja, då ringer jag vakterna. Jag kan inte göra någonting åt den. Tyvärr. Jag skojar bara. Ja, det här var vår video då. Och hoppas ni tycker om den. Och prenumerera på Ova i Storsan är Kings. Nej, ni ska inte. Ja, prenumerera på. Prenumerera. Okay, lämna en like. En fin kommentar. Lämna snälla en like. Om vi får 10 likes på denna video, då gör vi en exakt samma, annars kommer det vara en andra. Hej då! Hej då! Jag har punkat dig.